Har du behov av att redigera din video? I så fall är det här en film för dig. Mitt namn är John Henriksson, jag jobbar på Centrum för livslångt lärande vid Åbo Akademi i Vasa. Det här med redigering av videon, så det låter väldigt tekniskt knepigt och det här är någonting som har ett rykte om att vara väldigt svårt att göra. Det finns inte en chans för mig på 10 minuter att gå igenom alla möjliga verktyg och exakt hur de funkar och vilka knappar som man ska trycka på och så vidare. Utan jag måste välja ett. Och jag väljer ett verktyg som du troligtvis mest sannolikt har tillgång till antingen det här verktyget eller något som är väldigt liknande. Jag kommer utgå från iMovie, men jag vill inte, det handlar inte nu om vilka knappar man trycker på, utan det handlar om principerna. Vilka steg man måste göra för att redigera en video. Och de här stegen är samma sen oavsett vilket verktyg du använder. I slutet av filmen så kommer jag sen att lista några verktyg som skulle kunna vara i åtanke, vissa gratis, vissa andra inte. Men som sagt, det handlar om principerna, alltså hur man redigerar en video. När jag börjar processen så gör jag ofta så här att jag mappar alla filmer som skall i alla liksom klipperna som skall i min film. Så det är mappade i en och samma mapp i kamerarullen, för det är dit de hamnar när jag spelar in helt enkelt. Så alla de här klipperna ni ser här nu, så de här ska alltså komma som en del av min film på något sätt. Till näst så går jag till iMovie. Det ser ut som en sån här stjärna. Och här ser ni en massa gamla projekt som man har tidigare. Jag klickar på starta nytt. Sen måste jag göra ett val. Här finns magisk film, storyboard och film. Magisk film, det är egentligen som en slideshow. Alltså du väljer några klipp och så gör den lägger den till övergångar, väljer ordningen, lägger till en bakgrundsmusik och så vidare. Men det är egentligen en slideshow. Storyboard, den här skulle du faktiskt kunna använda. Då skapar den en storyboard åt dig, utgående från en mall, och sen så lägger du in klipp vart efter. Du kan göra skräddarsydda sådana, och den skulle faktiskt funka, men i mitt huvud så vill jag hellre börja från ett tomt papper, för då visar jag liksom hela processen. Så därför klickar jag på film. Sen frågar den, okej, vilken fil ska jag editera? Om du redan har ett filmklipp som är det där huvudklippet, där det mesta av det du ska använda finns, så då kan du välja det redan nu. Jag hade en massa små klipp, så vi hoppar över det steget, så jag klickar bara skapa film. Och nu är jag liksom där och ska börja editera. Det här som finns här uppe till höger, så det kallar vi mediebiblioteket. Du klickar på plusset så finns det alla medier som finns på iPaden att plocka in. Jag vill ha in först lite videon, så jag klickar på video och sen letar jag upp den där samma mappen jag just hade i kamerarullen, och där finns mina filmer. Hit ner på den här tidslinjen skulle jag vilja ha dem. Så jag plockar den som jag då vill börja med. Nu blir det här bara en fiktiv film, men vi säger att till exempel det var den där. Den är ganska lång. Jag väljer den och så klickar på plusset. Då kommer den att läggas till på tidslinjen. Och den här markören här i mitten, det är den alltså som visar vilken bild som visas här uppe. Och klickar på play så börjar den spela upp den. En annan faktor som... Det som jag till näst ska göra är lägga till alla de klipp som jag vill att ska komma med i min film. De som jag vet att kommer in och i vilken ordning de ska in. Så jag kanske vill ha in den där. Och så kanske jag vill ha in den där. Och så vidare. Så klickar jag bara in dem. Nästa steg är att börja titta igenom klipp för klipp och börja plocka bort sånt som är onödigt. Så oftast när jag börjar med klipperna så ser ni att jag sätter igång kameran och sen så tar det en stund innan jag börjar prata. Ni ser att min mun börjar röra sig där ungefär. Så därifrån framåt så ska den komma sparas, men det här som är från förmarkören ska bort. Här nere finns det en sån här ljudfil, eller liksom en ljudkurva. Den är också en bra indikator på att händer det någonting i filmen, eller är man tyst. Men där börjar jag prata, så jag markerar det klippet och så klickar jag på åtgärd och dela upp. Då har jag gjort en övergång och ni ser att när jag skrubbar över den där så det händer ingenting, den där syns inte, den bara finns som ett hopp i filen. Men då kan jag radera den där första biten, så markerar den och så raderar den. Så nu har jag alltså gjort mitt första klipp. Sen så kollar jag vidare och när jag har sagt mitt, jag kommer säkert att justera någonting i något skede. Där var jag färdig. Så där tystnar jag och så markerar jag klippet. Dela upp. Och sedan lite längre fram
Där börjar jag prata igen. Markera klippet, dela upp. Den där biten ska bort. Och sen så börjar jag prata igen och sen tystnar jag igen. Där ska vi dela upp. Och sen så är det en lång förflyttning tror jag. Där pratar jag någonting. Där delar vi upp. Och det där ska bort. Så här håller jag på hela vägen igenom. Och plockar bort allt som inte ska vara med i filmen. Det är liksom det första steget. Plocka bort allt som garanterat ska bort. Till slut så kommer du ha kommer du ha en film med en massa sådana små klipp. Och du tajtar ihop det för varje gångs skull. Det här måste göra flera varv dessutom. För sen så kommer du börja gå in på detaljer. Det kan hända att du vill bara plocka bort några ord eller någonting sånt. Så man kan göra dem väldigt små de här. Nästa skede i processen så kan hända att du vill ha in en klippbild. En klippbild är sånt som du ser i nyheterna hela tiden. Det är alltså någonting som täcker den här bilden jag pratar på, men min röst hänger med hela tiden. Alltså i nyheter konkret när de berättar om vad som händer ute i världen så lägger de in en klippbild över med ljudet från den här nyhetsreporten, den hänger med hela vägen. Det är alltså en klippbild. De används väldigt ofta också i alla möjliga andra olika videon. Och det är inte alls så svårt som det låter att få in en klippbild. Låt säga att jag vill ha in en klippbild till exempel här. Jag för markören dit där det ska komma en klippbild. Och sen så går jag hit till mina videoklipp som finns här uppe. Och så väljer jag vilken klippbild det ska vara. Till exempel den där. Om jag klickar på plusset så då kommer den att falla hit ner på huvudtidslinjen. Dit vill jag inte ha den. Utan jag vill ha den som en klippbild. Så jag måste klicka på de 3 prickar. Och sen så finns det då, i iMovie heter det Cutaway, i vissa program heter det B-roll eller någonting sånt. Men det som jag vill alltså att göra, att den kommer hit på övre spåret. Så Cutaway är den jag ska välja. Då kommer den alltså utan ljud att läggas in som ett spår till här ovanför. Och ljudet från den här nedre filen, det hänger med, som jag spelar upp härifrån. Nu står jag istället väldigt långt. Så ljudet hänger med från filen under, men klippbilden täcker över det. Och den här klippbilden den kan jag också klippa helt som vilken annan. Så att jag markerar där det ska klippas och dela upp och så kan jag radera andra biten. Så på det här sättet kan du skapa en film med 2 spår. Och alla editeringsprogram jag känner till så tittar uppifrån ner. Det vill säga den fil som finns överst upp i spåren, det är den som visas i bild. Och största skillnaden mellan gratisprogram som iMovie och professionella program är det antal olika spår du kan lägga till. I de här riktigt professionella så kan du lägga till 10-tals olika spår. Medan i iMovie så kan man lägga till 1 spår. Men det är alltså en klippbild. Om ni var uppmärksamma så på samma ställe där med klippbilden så fanns det andra alternativ också. Det finns den här bild i bild. Det gör alltså som en liten ruta på sidan om. Som typ i Zoom eller Teams i en inspelning. Split screen, det säger vad det gör. Alltså det delar upp bilderna i 2. Så du har en video och en annan video. Grön och blå skärm, det är alltså green screen. Det funkar som så att du spelar in först framför en grön skärm. Och sen lägger du i botten det som ska täcka över det där gröna. Så till exempel om du vill spela in en film att du står i en skog så lägger du en bild på en skog i botten och sen lägger du in din video här genom att klicka på grön och blå skärm. Då kommer den att köra över den där gröna färgen med en skogsbild. Och endast ljud, det är alltså om du bara vill plocka in ljudet från den videon. Men att den där funktionerna är de som snabbt höjer liksom kvaliteten på en video, framförallt klippbilder. Det är sånt som skapar väldigt bra dynamik i din video. Så den delen av processen jag nu ska göra är alltså att lägga till de klippbilder jag vill ha in. Till näst så kommer vi till ljudet. Det jag ska göra konkret är att skrubba igenom hela ljudet, hela filmen, lyssna igenom och framförallt reagera på när ljudet går upp eller går ner. Det betyder alltså att mikrofonen har varit på ett annat avstånd eller avståndet har ändrat. Nu i de här alla filmerna har jag använt samma som jag nu har, det vill säga en mikrofon som är statiskt här på mig hela tiden, alltså en lavmygga. Så det betyder att de här har okej ljud, det vet jag. Men oftast så är det inte så. Speciellt om studerande har gjort videon så tenderar det här vara ett problem. Så det man måste göra är att lyssna igenom klippet och sen när man i en övergång och märker att ljudet steg mitt i allt en övergång eller sjönk så måste man välja det nästa klippet och klicka på ljud, volym och justera markören tills det låter bra. Här finns ingen indikator i iMovie på att det är här högt eller inte, utan du måste bara lyssna. Och för att få en referens så kan det hända att det lönar sig att lyssna på till exempel YouTube eller en musik eller någonting sånt från samma platta i det här fallet och jämföra att
hur hög är min volym gentemot den här musikvolymen, så du får det ungefär rätt. Men det här måste man alltså gå igenom på varje klipp och kolla att ljudet är någorlunda okej. Ni ser att när jag justerar så stiger den här kurvan där under. Men att det här är någonting som kräver lite manuellt görande. Nästa steg i en riktig filmprocess, om det skulle vara ett annat program, skulle vara färgkorrigering. Det här är en av iMovies svagheter. Det saknas färgkorrigeringsmöjligheter i iMovie. Det finns sådana filter, men de här är väldigt aggressiva, alltså det är mer sådana kreativa filter. Jag kan välja ett på skoj, ni ser. Det här är inte kanske det vi efterlyser när det är mer färgkorrigering, utan med färgkorrigering är liksom mer sådana subtila ändringar. De måste man på en iPad göra i kamerarullen före man tar in filmen till iMovie. För där finns det sen när du klickar på ändra så kan du ändra det där. Men att det här igen, det här gratisverktygen gentemot köpverktygens skillnader kommer in. Att de här professionella verktygen, de har sen finjusteringar för färg och sånt. Nu har vi då diskuterat klipp. Först har vi klippfilmen, sen har vi lagt till klippbilder, färg, ljud. Till näst så ska vi fundera på bakgrundsmusik. Beroende på vart filmen ska komma så är det väldigt vanligt att man lägger in en bakgrundsmusik. Framförallt om det är någon form av videopitch eller någonting sånt så tenderar man att ha någon bakgrundsmusik som liksom skapar en stämning i bakgrunden. iMovie har färdigt en massa inbyggda. Du får markören i början och så går du hit ner och väljer ljud. Det finns färdiga ljudspår inne i iMovie som får användas. De här har alla rättigheter i skick så de här får du använda. Och du väljer någon. Du spelar den upp, klickar på plus och sen så kommer den läggas ner på ett spår under filmen. Så nu har vi 2 ljudspår. Vi har vad jag pratar och så har vi en bakgrundsmusik. Och det som iMovie är ganska skicklig på att justera volymen på den här bakgrundsmusiken så att den sjunker när jag börjar prata. Och sen höjer den igen bakgrundsmusiken när jag slutar prata. Så det fixar den faktiskt helt galant själv. Det här är sånt som jag annars måste göra manuellt i andra program. Jag ska visa en till grej med ljudet, men det finns alltid en ångra-knapp. Så vad du än gjorde så kan du alltid klicka på ångra för att ta bort det. Det finns det i alla program. Det som jag tänkte visa ännu, speciellt om ni gör projektvideon, alltså för olika projekt så har ni någon form av intro. Det är väldigt vanligt att man har en sån. Och i mitt fall så tar jag en från PopMag-projektet, så jag går till video och så väljer jag samma mapp och det är den där. Här är en projektintro och den vill jag ska inleda själva videon med. Så jag klickar på plusset, den kommer hit. Och nu är den här projektintron som de ofta har, att de har en ljudfil under. Vi ska ta lite och krympa den där, jag vet att den är ganska stor. Där. Nu är det en ljudfil under, så den börjar med ett ljud. Sen kom det ett hårt brott och så gick den över till min del. Så det här med att få ljudet gå över till nästa klipp, det är lite utmanande i iMovie. Det är någonting som direkt höjer kvaliteten om man lyckas med det. Det som jag skulle göra är att jag skulle tysta den här, så volym, och sen drar jag den i botten, så nu är den där tyst. Och sen skulle jag lägga in ljudet separat, så jag får markören till början, och nu vet jag att jag har den där samma filen som ett ljudspår där. Och då läggs den som ett separat ljudspår, och sen en ljudfil kan man klippa helt som vilken annan. Så jag tar ljudfilen och låter den gå ungefär så där långt, och så klipper jag den med åtgärder, dela upp och radera den andra. Så på det här sättet har du en ljudfil som går över gången. Och den tystas. Yes, så nu har vi gått igenom först putsa, där du klipper bort allt extra. Sen har vi lagt till klippbilder. Sen har vi kollat ljudnivåerna. Sen har vi kollat färgerna. Och sen har vi lagt till en intro och en bakgrundsmusik. Vi börjar ha det ganska bra i paketen nu. Sen är det finliret kvar. Det här är en sån process som man kan sitta och jobba med ganska länge. Att sitta och peta och pilla och försöka få det att hänga ihop. Det viktiga är att ni alltid tar ett steg bakåt och funderar att finns det en röd tråd här. För det är väldigt lätt hänt att man svänger om 2 klipp i misstag någonstans. Så man liksom förlorar kopplingen till manuset. Så ta ett steg tillbaks, ta manuset i handen eller storyboarden och fundera att vänta nu. Hänger det med nu? Är det allt där? Eller saknas det någonting?
Och det är här som det är här planeringen syns. Att om du märker att det saknas någonting nu så då finns det inte så mycket annat att göra än att gå och spela in den biten separat eller lägga till någonting. Och då hoppas man på att förhållanden ungefär är samma så att man har någon form av kontinuitet. Men att god planering så funkar det här mycket lättare. Det vanligaste felet folk gör med just iMovie, men det här gäller också andra videoediteringsprojekt, är att man inte exporterar filmen förrän man raderar material som används i filmen. Alla de här verktygen funkar på samma sätt som så att du har materialet i någon mapp någonstans på din hårdskiva och den här programmet bara tittar vad som finns i den där mappen och gör någon form av recept. Så att det här är det som material som finns och det här ska göras med det. Sen när du exporterar det så då tar den med det materialet och gör sin egen version av det. Men det är först vid exporten. Det betyder att du måste alltid exportera innan du raderar någonting. Och det är särskilt viktigt just, det är vanligt hänt att det blir svarta rutor för att någon har gått och raderat videon som ska användas i det här projektet. Och därför så radera ingenting före du har exporterat och är helt färdig med din video. Det är jätteviktigt. Det finns inte så mycket du kan göra sen om du har raderat klipp eller material som ska med i videon. Då måste man tyvärr hitta de filerna eller gå och spela om det. Sen när det kommer till textning, alltså översatt text, så som här nere, så de lönar sig inte att lägga in i redigeringsverktyget för då bränner ni fast den där texten i videon och då låser ni den bara till ett språk. Utan istället så lönar sig textningen att göra i efterhand. Så när du har exporterat din video så kan du ladda upp den i till exempel YouTube och YouTube har ett eget inbyggt textningsverktyg där man kan gå in och texta och där du också kan få hjälp att göra det automatiskt. Det finns också andra verktyg. Panopto till exempel har textningsverktyg inbyggt och det kommer säkert fler på marknaden nu eftersom det här är något som AI fixar väldigt bra. Så textningen lönar sig att göra i efterhand och beroende på vilken plattform du kommer att lägga upp din video på. Så bränn inte fast den i videofilen. Det var en kort inblick i videoredigering och de steg jag gör för att redigera en video. Nu visar jag iMovie, men samma principer gäller för så gott som alla verktyg. Och på tal om verktyg, det gäller att kolla vad ni har tillgång till för redigeringsverktyg. Det kan hända att er organisation erbjuder något verktyg som ni kan låna eller få en licens för som de redan betalar för. Men vanliga editeringsverktyg, oftast så sker editering på dator. Panopto till exempel som används inom många högskolor har inbyggda redigeringsverktyg, men det är mer det här putsandet, att man plockar bort olika delar. Det är lite knepigt det där Panoptos editeringsverktyg i och med att det funkar i webbläsare, men det finns. Andra vanliga, om ni vill göra mer professionell nivå, så DaVinci Resolve, det är ett open source editeringsverktyg, väldigt professionellt sådant. Det kräver ganska mycket teknisk kompetens, men om du känner att det här med video är någonting du faktiskt vill lära dig och bli bra på, så det rekommenderar jag att kolla DaVinci Resolve och sen så finns det otaliga YouTube-videon och guider för alla olika funktioner inom DaVinci, för det är ett väldigt populärt verktyg. På betalsidan så finns det sen till exempel Adobes hela Creative Suite, där ingår Adobe Premiere, det är den jag personligen använder. Det finns också Apples Final Cut som är en konkurrent. Det är två av de där kanske mer kända verktygen. Sen så finns det också en hel drös med olika gratisverktyg. Och när det handlar om att studerande skapar video så är det oftast gratisverktygen som de använder. Där gäller det, jag kan inte säga exakt vilket verktyg som ska användas för det beror på vilken enhet de använder. Men sådana grundtanke är att kolla reviewsen, alltså kolla de här vad andra folk har sagt om de här verktygen. Vissa verktyg till exempel har en tendens att lägga en vattenstämpel, att det kommer en text här i mitten, verktygets namn. Andra verktyg tar betalt för att kunna lägga till bakgrundsmusik till exempel och så vidare. Att kolla vad reviewsen säger. Men just om ni använder iPhones så då funkar iMovie. Det var en kort inblick i videoredigeringen. Så kort jag bara kunde göra den. Stort tack för mig!